Alltså om jag inte rankar upp nu, då har jag alltså vad jag går upp med el i onödan. Men tjenare noob, så välkomna tillbaka till Tapespelar. Ja, nu har vi haft en siesta, som när man vilar helt enkelt, på den här kanalen. Men det är ju så att jag känner ju att jag har haft ett litet väl lång paus ifrån er. Och jag vet att det är många som kommer fråga efter Overwatch. Just nu så spelar jag bara inte Overwatch. Vi får se om det kommer komma tillbaka på menyn någon gång i framtiden. Men det jag spelar, som jag tror att det kan faktiskt bli riktigt, riktigt roligt content på, det är ju Rocket League. Och därför startar vi den här serien, Vägen till Grand Champion, som är den högsta ranken. Eller ja, sen finns det ju typ topp 500 i det också då, som heter Supersonic Legend. Och det tror jag inte att jag rimligtvis kommer komma någonsin. Men vet i och för sig, jag kanske bara blir helt gudalik på Rocket League. Det är fruktansvärt roligt. Det känns kul att få vara tillbaka och ladda upp och prata med er igen. Jag hoppas att ni har varit taggade och att ni har saknat mig lite grann i alla fall. Jag har väldigt långt skägg nu. Jag streamar fortfarande, men då streamar jag på engelska, för jag har hållit på med YouTube i 12 år, säkert äldre. Men jag har hållit på längre än vissa av er som kanske kollar på den här. Kommer tillbaka till YouTube Grand Champion-videon. Jag har spelat in en match. Jag lyckas faktiskt ranka upp inom den här champ-rank som ligger under Grand Champion till C3. Lite spoiler, men så får det vara idag i den här första videon. Ni får gärna skriva om det är några tips eller liknande ni skulle vilja ha i det här spelet. Så kanske man kan göra tipsvideos på Rocket League helt enkelt. Och om det är någonting annat som ni skulle vilja kolla på. Jag har lite nya datorgrejer och delar och allting mycket. Jag har väldigt schysst setup just nu också. Så det skulle kanske kunna vara ett roligt innehåll. Men skitsamma, nu har jag pratat alldeles för mycket. Njut av matchen. Och ja, jag kommer säga ett par gånger i den. Lycka till. Ja, ja, kom igen nu. Nu ska vi köra. Nu är vi alltså en match ifrån Champion 3. Och jag solo-queuar såklart. Jag vann min förra match, så att jag vet. Jag har också haft samma spelare i mitt lag flera matcher i rad. Han har varit emot mig eller med mig, och jag tror att jag gick ändå lite positivt mot någon. Alltså det här är någon random person på Rocket League som jag bara... Han har varit med i tre matcher i rad här nu. Jag har vunnit, förlorat, och nu är jag redo. Har linat upp mig för en potentiell Champion 3 rank upp. Alltså match helt enkelt. Och det känns fantastiskt att vara igång igen på något sätt. Det var för länge sedan som jag satt och spelade tv-spel och pratade svenska. Ja, men typ, varför pratar du engelska? Jag pratar engelska för att jag har hållit på i 1000 år med YouTube. Säkert innan du ens var född så att jag gjorde YouTube-videos. Och nu så ska vi se om vi inte kan få till en liten här halv okej speedflip i alla fall. Och jag är bara hemma nu. Jobbar hemåt helt enkelt. Hämtar lite boost. Nu ska vi se om Nicke missar. Nems. X-Nems är med. Han försöker att dra en backboard. Close one ändå. Här kommer den tillbaka. Kommer Nicke ta den? Ja. Teyvan kan gå förbi. Och prejumpar! Och tar nästan bollen, men den är nästan in i mål. Alltså här har det varit något misskommunikation på motståndarlaget. Det är som är fördelen när man spelar solo. Att de har ju ingen aning om vad ens teammates vill göra heller. Lika lite som jag har vet vad mina teammates vill göra just nu. Men just nu fick jag nästan lite puls. Oj då, det där var inte bra. Var är min kompis? Bra. Vi drar en wave dash för att kompensera för den där dåliga flippen. Jag känner att jag är betydligt mycket bättre på Rocket League, om jag nämns. Jag är betydligt bättre på Rocket League när jag inte pratar samtidigt. Han var ju verkligen fett mycket i vägen. Han hade parkerat bussen framför mig alltså. Så. Jag kommer, nämns. Du kan släppa. Får du vända? Han vänder. Det är en ball chaser. Jag har gjort en låt här, eller kommit på en låt som handlar om man har en ball chaser i sitt lag. Ball chaser, she takes the ball, oh my god. Okej, okay, kanske passning för kompis? Nej. Som ni ser sen min förra Rocket League YouTube-video, så har skillsen inte kanske manifesteras lika mycket som jag hade velat. Men efter ett år av bara spelande av det här spelet, så får man väl vara hyfsat nöjd ändå. Han fejkar. Han går förbi mig. Kommer genom väggen. Fan också. Yeah.
Oj, du får blipa det där. Blipa. Det var inte så farligt, jag sa bara. Men ibland, alltså, min sambo får utstå otroligt mycket. Nej. Och alltså typ vad tusan och lite såna där kommentarer. Jag tycker det känns som att vi är det bättre laget än de här. Men jag kan ju ha fel. Jag väntar bara. Next. Då går jag. Försöker blocka. Men har... Det är också, kan ju vara så. De är i princip samma rank som mig. Att de inte vill... Okej, de är lite lägre än mig. Men annars hade det kanske varit så att de inte vill ranka eller tappa sin rank, liksom, eller vad man ska säga. Det där är en ganska bra boll för någon i mitt lag, kanske. Kan jag gå på denna? Nej, jag hade fel read. Read, som man kallar det då. Det är ju läs... Eller vad heter det? Läsning. Och där, jag fick i alla fall en touch. Inte han kan få en riktig banger mot touch. Åh, det är så nära. Den hinner han va. Jag tror jag vänder här. Nu vänder jag. Så nu är jag redan committat till det. Bra. Bra. Next mems. Alltså om jag förlorar den här. Alltså då har jag tagit mig upp hela vägen. Då har jag tagit mig alltså hit. Jag har liksom stått och trampat på champ 3-sträcket. I en vecka. Ja, det är inte bra. Ja, jag gick upp där. Jag såg att min teammate kom i högsta hugg. Ja, inte mer boost. Nu är alltså jag är så hypad nu. Nu är det alltså... Jag spelade en overtime typ slut tidigare i veckan. Och då hade jag... Då var det overtime i typ 5 minuter. Och då alltså är min... Nej, det är dumt. Nej, jag försöker faktiskt flicka den, men jag fick lite... Nu börjar jag känna att mina... Det är lite svett i händerna. Kom igen nu. Banger den. Synd. Kommer den här boosten spana? Nej. Då går vi tillbaka. Tape spelar i Champion 3. Då har vi alltså... I så fall bara... Jag försökte skjuta, men jag såg inte att han gick. Alltså. Jag bumpar han. Jag jobbar hem. Men okej. Okay. Alltså, han älskar att spränga mig. Han älskar att spränga mig. Men jag sprängde i alla fall han nu. Okej. Okay. Jag försöker fejka, men fick ingenting mer. För jag hade mycket, använde mycket boost för att nå den där. Spelar väldigt. Bra. Kanske blev en kläm. Lite extra bonus power där också. För jag såg verkligen inte han. Nu är det farligt. Går han? Han går. I mitt går, då behöver inte jag vända i luften. Det är skönt, jag kommer försöka att spela tid. För man måste spela, leder man. Då måste man spela smart. Och nu är det... alldeles för svettigt. Och nu kommer han igen. Alltså vilken pussgurka, alltså. Kommer hela tiden. Och försöker... Till ner till... Nej, men vänd om! För fan! Vänd dig! Alltså... Jag ska carrya det här laget nu. Alltså, jag ska ballchasa. Fast bara med hem. Kan någon köra? Och jag råkade försöka wave dasha. När jag inte hade kontroll på det. Och nej, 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 nej. Men dumskalle. Låt mig rensa då. Okej, okay, bra. Inte bra. Inte bra. Okej, okay, jag försöker bara... Nu ska jag hålla mig mål här nu. Okej, okay, så håller vi lugn. Äsch, jag fick... Jag var dålig. Kom igen, du rensar. Bra. Åh, den är bra, den är bra, den är bra, den är bra, den är bra. Yes! Jag var inte ens med i playet, men vet ni vad? Det är skit. Det är strunt jag i, alltså. Alltså om jag inte rankar upp nu, då har jag alltså fått jaga upp med el i onödan. Nu ska vi se. Alltså jag tyckte, det finns verkligen saker jag kan jobba på i det här spelet. Men jag är ändå nöjd att vi vann. Jag är ändå nöjd, jag var inte bäst i laget.
Men jag tycker inte att jag var sämst. Även om scoren visar annat. Min sambo sitter och jobbar i rummet bredvid. Men jag förväntar mig feta ljudeffekter. Yes! Jaha, nu ska vi bara spela en match och tappa den. Fast man har typ 3 chanser på sig. Så att ändå.